Familjen Grommers kom från nuvarande Kaliningrad. Undan flykt från Napoleonkrigen hamnade Grommers så småningom i Göteborg där man började importera vin från bland annat Tyskland och Frankrike. Grommers, som nu försvenskat sitt namn till Groms tjänade ganska bra med pengar. När sonen Gustel kom upp i lämplig ålder skickades han till Frankrike för att utbilda sig i vintillverkning i champagnedistriktet. Han fann då att bönderna i Champagne gjorde ett eget muserande vin på en sorts vita vinbär som hade en smak som påminde mycket om druvor. Väl hemkommen uppdagades att Gustel dragit på sig en lindrig form av TBC och han blev därför rekommenderad att söka bättre luft. Sådan fanns på småländska höglandet. Godset Knutstorp var lämpligt nog till salu och där beslutade han att bygga upp ett vinslott. Jordmånen var utmärkt, vattentillgången god och sydsluttningen gav perfekt solljus. 1887 började han producera moserande vin, Knutstorps Sparkling, enligt champagnemetoden och tio år senare belönades vinet med både guldmedalj och hedersdiplom i Frankrike. Han tog fram två sorter, en torr och en något sötare. Vinproduktionen blev framgångsrik och man producerade många tusen flaskor om året. När vinbären mognat i början av augusti var det dags för skörd och Gustel lyckades mobilisera skolorna i Flisby. Ledda av en förman tågade skolbarnen varje morgon de sex kilometrarna från Flisby och på kvällen tillbaka hem igen. Tre generationer Groms tillverkade moserande vin och tillverkningen pågick ända in på 1970-talet. Och det var just bristen på plockare som gjorde att tillverkningen lades ner. Att plocka vinbär är omständigare än vindruvor och skolbarnen var inte längre lika lätta att övertala. När Gustel Groms insjuknade i vad som står omnämnt som blodbrist 1924 vårdades han av flera läkare, bland dessa förste livmedikus från Stockholm.